Man får väl sitta inne som vanligt och glö. Men det... Hallå, vem är det? Hallå? Det är Olga Svetlana. Olga? Vad fan gör Olga hos mig? Det ska bli kul då. Hur har du hittat Tater? Jag bor ju närmare dig. Jag bor nästan granne med dig. Ja, så du bor granne här? Ja, ja. Men vad vill du mig då? Jag tyckte du tog Jocke. Jag tänkte fråga dig en sak. Jag har en idé. Jag tänkte höra om jag kunde vara med och testa olika saker. Skulle det gå? Okej, ja men det låter väl som en bra idé att Olga prövar grejer, kan man heta det. Så, men du kan väl komma in här och berätta lite. Ja hej, det är jag som är Olga Svetlana. Ni kommer ihåg när vi träffade ute i skogen. Titta på ubåtar, nu är jag hemma hos Tokjocke, han på Youtube. Det är så här, jag har många idéer här i skallen. Och jag tänkte man kan köpa lite grejer och testa. Jag ska göra prov. Så det ska vara nya programmet. Olga testa ska det heta. Ja, så du sitter redan då. Ja, det är klart att det går bra. Det är roligt när det händer lite på min kanal. Så vi välkomnar väl Olga då, så får vi se vad hon har för bus framför oss. Då får vi se vad Olga har att säga sen framöver då. Vi får planera in lite. Jag har en idé om man kunde ta Olga på Ullared och lite sånt. Vi får se sen. Ja, Ullared, det skulle vara jätteroligt. Vi säger så.